Jaha. Simma mellan benen på. Men nu börjar han väl få bli lite mö. Nej, han står ju bara och vilar i strömmar i ett jävla fel. Fega jävel. Bra, ja. De har ju tagit på kilot här i år. Jag tar upp den här så jag kan garantera att det är en tack som har fått det här. Jag har ju stekt på från Norge. Det blir en lång film det här. Är det 35-tejpen där? Jävlar mig! Det är en harra va? Det är helt flygt han är. Se till bara att hålla upp spö ordentligt. Låta spö jobba, det är det som tröttar ut. Ja, det är det. Jag tror det är det. Det jäkla skrivspel har gått av det här laget. Det var inte hoppa med fiskar. Det var fan inte på det. Upp och så ser den in. Det går inte fint. Sen när vi har redan fått upp här i handen så då får det på. Ja. Ja, det var en riktig jävla minstag. Jag var inte hoppa i alla fall, det är faktiskt. Det kan vi göra. Nej, inte så långt kan vi ha. Nej, men det är ganska långt. Kanske nästan rätt gott att ta här ändå. Nu brukar man kunna se dem nu. Det är kul att se. Det är en stopp. Den står ju där ute. Ja, fällt upp det jävla parasollen. Ja, kan du vara säker på vad han har. Det går inte bra, jag vågar inte dra heller. Det går vid lina eller någonting. Jag håller ström på fisken och ström på hur kommer det bra ner. Det farliga är ju när man slutar simma om man får... Då kan man få löpning. Ja. Nu har du ju en riktig rulle. Du kan komma och leja en hål. Nej, det går inte. Så länge inte en tröst. Det är långt ner. Det är långt ner under. Ja, det är det. Mycket så blir det bara mer. Och vi får in det.
Oj, oj. Det börjar ramla igen. Så fort du glittra upp ytan så... Nu är det nog dödsstöten det där, va? Ja, det sa vi nyss också. Åh, jävlar! Åh, jävlar! Jävlar, du! Har det brandsår i handen nu, eller? Och backingen går också. Nej! Åh, jävlar! Det här är fan det sjukaste. Nu är det backingen. Jag var inne här 2 meter nyss. Nu är backingen ute. Jag hoppas det är en redig knut till lina. Gå in några meter till för Peter Fote. Åh, jävlar, vilka ryck! Ja, men nu kan jag inte filma fisken, nu ser jag inte någonting. Känns som att filma spö lite på spö istället, då ser man ju. Så nu är den här ute, då är jag mer än den var här inne. Nu är jag orolig där. Och så nu står han där ute och seglar istället. Åh! Jag ska möta. Det är ganska långt. Ingen chans I tårna? Jag har ingen handled. Håll upp spö den. Jag måste hålla den bästa orken där. Oj, oj. Åh, jag trodde det var dags innan vi får. Gjorde han det där? Det där var det sjukaste. Jag har aldrig sett en fisk som har dragit ut hela sin liv. Ja, jag tror det inte ska gå så mycket längre fram nu. Ja, nej, han måste ha Gör det? Ja, då. 12 minuter! Vad sa du att du hade? 12! Oh! Vilken gris! Vilken jävla gris! Oj, oj! Simon, blir YouTube på den här, eller? Jag har det. Har vi någon större hår? Jag har en. Bara vi kan få en trött någon gång och komma in. Den här hade jag aldrig fått in till kroppen med mitt lastbilet. Men jag får inte in den här mitten. Vad tror du de väger då? Jag vågar inte ge. Den här måste vara över kilo. Har du vågen en tandled? Eller hoven en tandled? Ja. Den här måste vara över kilo. Visa sig, kan du inte visa sig igen nu då? Åh, han är så nära, han är ju så nära. Han är ju så jävla nära nu. Jag ser han, ser han. Åh! Försök att backa kanske lite. Du är inte stressad nu. Han drar nu igen. Det där är ingen hatt. Det här då? Det här är det. Va? Det är ingen hatt. Vad är det då? Det är inte en här. Det är för fan en lax. Jaha, nu är han så. Vänta, vi går inte för nära nu. Så blir det en plats. Han är fortfarande inte trött. Han börjar bli, men inte än. Jag ser han hela tiden. Han står. Ja, han står. Åh, kom igen. Kom igen. Nej. Står och trökar. Simon är ju ingen dum. Hörru. Det är bra. Han är trött. Ja, jag med. Kom igen. Åh, jävlar i helvete vad stor han är. Är det en harry i alla fall? Fy fan vad stor han var. Nu såg jag han också på sidan. Nej! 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 Åh! Flygan gick av! Nej!
Åh! Åh, dra mig baklänges, fitta! Åh! Åh, hur fan kan jag hålla så länge tillbaka det där? Det kliar va? Ja! Det där är fan det sjukaste. Han var åtminstone så här lång. Du bara visste gott hur förbannad jag är just nu. Ja, det där var fan sjukt.